Bengt, kommer du ihåg vad det här var för flygplan? En motorolog. Ja. Tror du skulle komma undan med det? Ja. Jag kommer till och in här när jag följer ut landningsstället. Lite högfart kanske. Jag flyger tillbaka flygplanet där det hör hemma, nere i Trelleborg. Han har lånat det av en kompis som heter Per Norén, som också tävlar i konstflyg. Han är hemma om 10 minuter. Ungefär.